blir klockan 14 minuter i sju. Nu ska vi få en blandning av punk, power, pop och med lite inslag av hårdrock. Alla kommer garanterat att vakna till liv. Här kommer Torpederna. Låt hela himlen falla ner. Fallit. Låt hela himlen falla ner, Torpederna. De kommer tillbaka igen efter 8. Ska vi också ta och snacka med dem. Nu är vi i alla fall vakna allihopa.